Känns som om vår del av världen drabbats av en inflation. Skulle räcka med hälften av allt vi har idag. Ser man till skiten som kommer så är det fan mig inte klok. Men är det frågan om vår tillväxt då blir svaret ja. Känns som om vår del av världen drabbats av en inflation. Som om man har allt men ändå inte har det bra. Medan sanningen sitter ouppnåelig i sitt vita torn. Slår vi näst på tur frågande vem och vad vi går. De malverar, devalverar, regerar med hjärnan. Då vi serveras, duperas med mera av en världsbank. Där inflation har orden, inflation har känslor. Och inflation har mod följer på en inflation av människor. Som om livet tappat all sitt egen värde. Vi offrar villigt en hel kontinent av tredje världen. De säger att det tredje världskriget är inte här än. Om du tycker annorlunda kommer mig och härbet. Känns som om vår del av världen drabbats av en inflation. Skulle räcka med hälften av allt vi har idag. Ser man till skiten som kommer så är det fan mig inte klok. Men är det frågan om vår tillväxt då blir svaret ja. Känns som om vår del av världen drabbats av en inflation. Som om man har allt men ändå inte har det bra. Medan sanningen sitter ouppnåelig i sitt vita torn. Slår vi näst på tur frågande vem och vad vi går. De snackar lågkonjunktur, de snackar inflation. De snackar aldrig någonting om vår situation. De sörjer Fannie Mae, de sörjer Freddie Mac. Vi sörjer Isaac Case, vi sörjer Bernie Mac. I ain't scared of you motherfuckers. You don't understand. Firar att ännu en bank blir stängd. Garvar åt konkursen och när börsen går omkull. Står jag där och sprutar konfetti ur din portfölj. Sen så börjar jag väl reflektera över faktumet att allting är väl regisserat. Ni chockar folket med kris för att få dem med på eran chockterapi för att bygga en pyramid. Ni snackar avreglering, ni snackar recession. Ni snackar jävligt avslappnat om depression. För ända sen kriserna på 20- och 30-talen så blir ni alltid räddade av skattebetalarna. Känns som om vår del av världen drabbats av en inflation. Skulle räcka med hälften av allt vi har idag. Ser man till skiten som kommer så är det fan mig inte klok. Men är det frågan om vår tillväxt då blir svaret ja. Känns som om vår del av världen drabbats av en inflation. Som om man har allt men ändå inte har det bra. Medan sanningen sitter ouppnåelig i sitt vita torn. Slår vi näst på tur frågande vem och vad vi går. Vem finns kvar och klandra när vi har spelat ut oss mot varandra? Vad finns kvar och handla när vi har köpt upp precis allting man kan? Vem är värd att offra när vi ska skära ner? Blir det inte på vår bekostnad? Vad? Blixtar, hagel, åska. Ändå fortsätter vi bara låtsas som det regnade pengar. Känn hur det rämnar sen när du lämnar. Jo, det livet så det skrivet att du måste lämna ensam. Och du måste lämna allt du tjänar på din broder och kusiner inklusive räntan. När du gör upp räkenskaperna med skaparna eller skaparna. Handlar det inte om pengarna eller sakerna. Finns inget vi kan sakna eller betala med när vi ligger nakna där i gravarna. Känns som om vår del av världen drabbats av en inflation. Skulle räcka med hälften av allt vi har idag. Ser man till skiten som kommer så är det fan mig inte klok. Men är det frågan om vår tillväxt då blir svaret ja. Känns som om vår del av världen drabbats av en inflation. Som om man har allt men ändå inte har det bra. Medan sanningen sitter ouppnåelig i sitt vita torn. Slår vi näst på tur frågande vem och vad vi går.